Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er. Det kommer bli bra, jag lovar dig. Vi kämpar för er, jag lovar. Det kommer bli bra, jag lovar er. Det kommer bli bra, jag lovar er. Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er. Det kommer bli bra, jag lovar det. Vi kämpar för er, jag lovar. Det kommer bli bra, jag lovar er. Det kommer bli bra, jag lovar er. Politiker ljuger, bara hittar på. De bryr sig inte om barn som lever i fattigdom eller de som mår psykiskt dåliga. Sitter in och Socialstyrelsen vänder kinner på och bara låtsas som att ingenting har hänt. Alla ministrar leker att de bryr sig. Det enda de bryr sig om är deras röst. Att de kan sitta kvar, lura oss bort in i dimman. Detta korruption måste ha ett stopp. Detta maktmissbruk som håller landet upp. Alla rasister som sitter i poster. Det är våra pengar som får deras krig. Jag tänker på barnen som inte får krig. Invandrarbarn som kommer från krig. Det är våra problem, det är våran värld. Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er. Det kommer bli bra, jag lovar dig. Vi kämpar för er, jag lovar. Det kommer bli bra, jag lovar er. Det kommer bli bra, jag lovar er. Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er, vi ser er kamp stå på er. Det kommer bli bra, jag lovar det. Vi kämpar för er, jag lovar. Det kommer bli bra, jag lovar er. Det kommer bli bra, jag lovar er. Jag tänker på barnen hela tiden, det är våran framtid. In i tiden att myndigheterna inte ser det. Det är mycket konstigt, tycker inte du med det? Att små 15-åringar dör på behandlingshem, ligger de sjuka, skriker ut på Facebook, ber om hjälp. Staten betalar, hon fick ingen hjälp. Mamma polisanmälde, men det lades ner. Vad fan är det som hände? Det som inte får ske. Nyheterna tog upp det, ingen händer med det. Fallet lades ner och allt glömdes bort. Men inte mamman och inte syster. Vilken plåga för denna syster. Jag lider med er, mor och syster. Jag hoppas att sanningen får upprättas. Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vad händer med alla barnen som hamnar i hem de kallar LVU? Vi ser er kamp